Tja, läget. Ja, vad ska vi göra i videon tror? Ja, vi ska sitta här och fundera på våra liv då. Lite vår liten uppdatering, life update. Från Göteborg och lite te har vi. Och här har ni en gammal video från Laos. Men vad har jag egentligen haft med för mig? Sen jag kom hem, jag har varit hemma nu. Kom hem 31 augusti. Och nu är det typ 6, när jag spelar in det här 16 oktober. 16-17 oktober är det nu. Så september månad kan jag säga. Då låg jag mest bakom kameran på soffan. Jag har spelat in sen alltså den 2 oktober. Det var min sista, så jag har inte spelat in på väldigt länge nu. Men ja, vad har jag gjort? Det var ganska bra väder när jag kom hem, så jag har ju chillat. Vart Delsjön i Göteborg. Sen har jag legat och egentligen redigerat YouTube-videos. Här har jag också gjort väldigt mycket. Mycket Netflix har det blivit. Så jag vet inte hur den här videon kommer bli, men... Sen var jag på, sen testade jag en ny app också. Jag testade en ny app här i Göteborg. Som heter Timeleft. Man bokar med appen så möter man 4 främlingar. Så äter man middag med dem. Utom man vet någonting om dem innan. Det har jag också gjort. Det var september månad, gjorde jag lite sådana saker. Umgås med min syster. Min systerdotter. Och hennes familj lite. Träffas gamla vänner. Jag har varit i Skövde också. Och det är inte lika kul att åka till Skövde längre. För typ 2,5 år sedan så gick min mor bort. Så när jag åker till Skövde så åker man bara. Man träffar lite gamla vänner. Men sen så besöker man hennes grav också. Så det är inte jätteroligt att åka till Skövde. Men det är bra. Man får gråta av sig lite när man sitter där och tänker på livet med henne. Ja, det är inte nytt. Sen var jag på spelning också. På någon som heter Camel Corpse. Om ni vet vilka det är. Det är väldigt bra band. Väldigt bra band. De har varit med i Ace Ventura. Första Ace Ventura-filmen. Om ni filmnördar så var det bandet som Jim Carrey rockade oss med. För typ 30 år sedan. Ja, det är nog 30 år sedan. Den är från 94 här till år. Ja, det är väl typ det jag gjort. Ja, jag börjar träna väldigt mycket också. Träning, yoga. Jag ska göra en video. Nästa video blir en dag i mitt liv här i Göteborg. Hur en dag ser ut i mitt liv egentligen. Jag kommer nog hitta en svensk youtuber på budget eller något sånt där. Ja, och säkert jobb gör jag. Jag har inte fått något jobb än. Jag har inte varit... September månad var ju så fint i Göteborg. Så jag har ju inte riktigt fokuserat jättemycket på det. Men nu har jag fokuserat på det. För jag får ingen A-kassa. Så jag lever på mina... Jag lever på luft och te. Så, ja... Det är väl lite vad som är. Den här videon blir nog det blir lite flamsigt. Men det är typ det jag har gjort. Sen har jag några frågor till er, mina följare. Jag tänkte att ni ska berätta 3 andra YouTubers som ni följer på YouTube. Det kan vara vilken genre som helst. Men gärna 3 namn på 3 kanaler, andra kanaler. Sen har jag en till fråga som jag har fått mycket i kommentarfältet är att jag inte posterar så mycket live. Jag undrar varför det är så viktigt att man får reda på eller att man måste postera live liksom. Jag gör något på samma dag som jag posterar på kvällen. Det, för mig funkar det inte så, eller det funkar inte alls, för då skulle jag inte göra något annat än bara sitta med YouTube hela tiden och ja,
Så jag undrar lite bara, det är lite en fundering på varför det är så viktigt att allting ska vara uppdaterat så, så nära in tiden som möjligt. Jag vet många andra YouTubers som posterar så månader efter de har varit på istället. Jag mötte till exempel en i Kazakstan, han var ganska stor YouTuber, han var typ, hade typ 300 000 följare. Jag såg hans videos, de posterade dem nu liksom i oktober och de var där i augusti. Så det tar ju ett tag att göra YouTube-videos, så jag undrar bara varför det är så viktigt att det måste vara så live som möjligt. Jag tycker också det är kul att det blir, jag vet att Harry Boulder är väl ganska bra på det. En norsk YouTuber som pratar engelska, han kör väl mycket live tror jag. Jag vet inte, han gick i Nepal också. Jag tror han upp, vad jag förstod som så uppladdade han sen varje kväll. Men det gjorde ju inte jag. Jag när jag var klar med Annapurna söker så åkte jag hem. Eller hem, jag åkte till vandrarhem. Men så satt jag mig där och redigerade så mycket som det gick, som möjligt. Men det tar ju ett tag. Det tar ju en YouTube-video tar kanske 4-5 timmar liksom. Så jag sitter på det på kvällen så skulle jag bli väldigt stressad av och... Varför man gör sådana resor är ju för att man ska kanske slippa stressen som är i vardagslivet. Med jobb och fritid, träning, alla. Så man gör ju resan för att slippa stressen. Och med YouTube kan det bli väldigt mycket stressigt om man måste posera en video varje kväll. Så därför har inte jag gjort det. Jag har nog eftersläpat en månad skulle jag säga. En månad är nog det som jag har... Som haft som regel att jag ska försöka postera. Men nu är det ju nästan en och en halv. Men det är ju bara för att det är slutstampen. Så ni såg nog sista videon från resan var nog 19 oktober. Och det är ju ja, det är 3 veckor sedan jag posterade den här. Och nu är det ju 16. Så det är lite så här. Och vad har jag för framtidsplaner? Jag ska dels göra den videon om min dag i Göteborg. Så ska jag göra... En ekonomivideo från Göteborg också. Eller hur dyr november månad blir. Vad har jag från kostnader i Göteborg? Vad kostar maten i Göteborg? Det ska bli en liten sån vlogg. Sen får ni gärna kommentera om ni vill se några topplister eller rekommendationer. Från min resa som sagt. Vad ni vill att det, vad ni vill nu från nu egentligen. Att kanalen ska utvecklas till. Så kommentera gärna vad ni vill se mer av. Vill ni se mer om mitt Göteborgsliv? Vill ni se mer res i Sverige? Jag har en annan idé men den tar vi längre fram. Så det är lite... Kommentera gärna vad ni vill se här. Jag har ju ganska mycket kunskap nu från resor. Så om ni vill ha mer sådana videos här, topplistvideos här. Att jag berättar kanske mina topplistor från Sri Lanka, Indien, ja... Blablabla. Jag var inte på alla ställen såklart, men mina favoritställen kanske jag kan göra en video om. Sen var mer vad saker och ting kostar i alla länder. Men det är kul om ni kommenterar så också så att ni får se vad ni vill se. Men det var en liten uppdatering, life update. Ja, som sagt, fortfarande arbetslös efter en och en halv månad, men jag kan säga första månaden i september där. Det blev inte mycket gjort. Och vi var tvungen att kolla klart lite på Netflix-serier. Och, alltså, som sagt, september var ju sjukt bra månad. Alltså. Det var ju som att komma hem till högsommarvärmen. Så man var så motiverad att söka jobb. Men ja. Men vi säger så. Tack för att ni har tittat. Och här uppe. Eller här. Här någonstans kommer det finnas en ny video. Så klicka gärna på den videon så får ni se någon video från resan helt enkelt. Ha det bra, ciao, skål!